Hej, välkomna till Tony och Cissis Dansskola. Jag heter Tony Irving. Och jag heter Cecilia Ehrling. Tillsammans har vi utvecklat en grundprogram för det som är cha-cha-cha. Cha-cha är egentligen en paraply och under den paraply ryms väldigt många olika sätt att tolka dansen. Det finns international cha-cha, Cuban cha-cha, American rhythm cha-cha och mycket andra fler sätt att tolka dansen. Vi har utvecklat en system som heter Social Dancing Cha-Cha, som är en plattform du kan vidareutveckla och så småningom välja hur du vill tolka din cha-cha, om du vill dansa socialdans eller gå vidare till en av de tävlingsbarn. Så välkomna in i vår dansskola i cha-cha. Nu kör vi!